Jag minns att jag väldigt tidigt kände mig otrygg med pappa. Han var hotfull och kontrollerande. Väldigt misstänksam. Det var särskilt mycket fel på mamma enligt honom. Jag sov alltid med öppen dörr för att kunna springa ut och skydda mamma. Jag kände en skyldighet att ställa upp för mina syskon. Jag kunde springa in om han ströp henne eller rev sönder kläder. Jag skrek och han slutade ofta då. Familjen runt oss visste, men locket skulle på. Det var viktigt att upprätthålla fasaden. Våldet eskalerade samtidigt som vi hade det bra materiellt. Det fanns inget missbruk, vi var duktiga i skolan och hade aktiviteter. För det var viktigt att det såg bra ut. Den jobbigaste händelsen var en gång när vi satt vid matbordet. Pappa brukade alltid prata öppet om andra kvinnor och han hade varit otrogen. Mamma berättade något kul om en manlig kollega och pappa svartnade. Han kastade alla tallrikar i golvet så att det flög mat överallt. Han tryckte upp mamma mot väggen. Jag tänkte att om jag inte är här kommer mamma att dö. Han ströp henne och vi försökte ta bort hans händer. Sen skallade han henne. Hon skulle städa upp allt och pappa tog fram en flaska Ajax och sprayade henne i ansiktet. Mamma kom in till mig den kvällen och var så rädd att hon skakade. Hon frågade om hon fick sova in hos mig. Jag sa att hon måste gå in till deras sovrum för att annars skulle det bli ännu värre.